Tramp, fordons- och stridsvagnsminor kan förstöras av specialkonstruerade fjärrstyrda minvältar. De här fordonen testas av försvaret med varierande framgång, men är tänkt att bli kommersiella produkter. Minröjningsfordonet är ofta byggt på ett stridsvagnschassi som väger 50 ton. I Eksjö bygger försvaret upp ett särskilt minarbetscentrum där både civil och militär personal ska utbildas. Nya utrustningar som ska skydda ammunitionsröjaren finns, och till hjälpmedlen hör bland annat prickskyttegevär som kan användas när minor har upptäckts. Minhundar utbildas i Sverige för internationella insatser. I Sverige finns ett politiskt beslut på att slopa trampminor. I Bosnien, där en särskild röjningspluton ingår i den svenska bataljonen, finns minorna däremot i miljoner exemplar. Minkartor som visar var de grävdes ner saknas ofta och gör sökande till en oerhört tidsödande och farlig verksamhet. I det perspektivet kan ett enkelt datachip vara ett viktigt hjälpmedel i framtiden.